Ta hand om straffen, skyttedrottningen i laget och utökar med sitt åttonde för säsongen. Hon distinkt placerar in ledningsmålet för hemmalaget efter blott 3 minuters spel. Ska vi komma ihåg, nu är det bara 3 straffar om man inkluderar denna. Här kommer det nya möjligheter för 2-0 och det gör det också för hemmalaget efter 8 minuters spel. Ordinarie tid. Ja, så här långt inte gjort mål på straff den här säsongen, missat en den här matchen. Nu så bränner man ytterligare en, eller ska jag säga att det är en jättefin räddning. Eller är det mål?